Vi byter ämne. Livstidsdömde Kaj Linna som hittills suttit 12 år i fängelse beviljades igår resning i det mycket uppmärksammade Karlamarksmordet. Mm. Vi ska strax höra hans egna tankar efter beskedet, men vi börjar med att blicka tillbaka på vad som har hänt i fallet. Det var i april 2004 som en man hittades mördad och hans bror svårt misshandlad i Karlamark utanför Piteå. Kaj Linna dömdes av både tings- och hovrätt för bland annat mord till livstidsfängelse, nästan uteslutande baserat på huvudvittnets uppgifter. Sedan dess har han fört en kamp för att få resning och bli frikänd. Och när han förra året medverkade i TV4 fanns det mycket han längtade efter. Nej, men alltså att få komma ut och uppleva naturen, människor, alltså barn och sådana här som man aldrig ser. Djur och du vet, det är mycket som man aldrig ser, alltså, som man aldrig får uppleva. Mm, vi ska med oss Kaj Linna på telefon nu från Norrtäljeanstalten. Vi säger god morgon, Kaj. Ja, god morgon. God morgon. Du, det är nästan exakt ett dygn sedan du fick det här beskedet om resning nu. Hur har det här de här sista 24 timmarna varit? Ja, går var ju inte en sån här jättetråkig dag som man är van vid, kan säga. Var det mycket uppståndet, tror du? Ja, det var mycket. Det var det faktiskt. Ja. Hur gick dina tankar och känslor? Ja, alltså, jag tyckte det var... Det var en rolig dag, kan jag säga. Det var lite annorlunda. Du har ju försökt tidigare att få resning. Det här var fjärde gången, fjärde försöket. Vad har du tänkt de här tidigare gångerna när det liksom har blivit nej? Och hur har de här avslagen påverkat dig? Mm, tredje gången, men det var... De tidigare gångerna så var det ju sakargument som man, ja, man blev frustrerad och irriterad på helt enkelt. Det var ju ett resonemang som inte var förankrat i verkligheten. Så det, känslan var väl bara irritation helt enkelt. Var du aldrig nära att ge upp? Nej, det kan jag inte säga att jag har varit någon gång. Jag tror inte det är normalt att ge upp när man bemöts av irrationella resonemang. Jag tror inte någon gör det egentligen. Hur skulle du beskriva den här långa tiden som du har suttit i fängelse? Ytterst obehaglig. Mm. Vad ser du framför dig nu då? Vad tänker du nu framöver här? Jag föreställer mig väl att det här är över inom kort och att jag kan återgå till ett mera normalt liv. Vi hörde ju här lite tidigare. Vad är det första du kommer göra? Ja, det första jag kommer göra är nog att jag måste åka och hälsa på min gamla mor. Hon är säkert väldigt glad idag hon också. Mm. Förstås. Tack så mycket, Kaj Linna, för att vi fick prata med dig. Vi kommer naturligtvis att återkomma till detta, hur det kommer att gå, för det vet vi inte än. Tack. Nej, vi vet ju inte det. Men Hasse, du kanske kan bringa klarhet i lite av det här. För att till att börja med, det här är väldigt unikt. Att man får det här är väldigt unikt. Jag försökte googla lite på det här. Och jag tror att det är sedan 1900, år 1900 så har det skett 5, möjligen 6 gånger i Sverige att man har fått resning för en morddom. Så det är väldigt unikt. Och 2 av de fallen kommer vi ihåg, Jojo Rauman och Kvick. Då Och vad är det med det här fallet då som sticker ut? Ja, det sticker ut därför att han får resning redan där sticker ut. Det sticker ut därför att bevisningen från början har varit ganska svag. Och alla som har engagerat sig i det här fallet, och det är väldigt många journalister, professorer, före detta poliser. När de borrar ner sig i det här fallet så blir de ju alla övertygade om att det här är fel. Mm. Men det har ändå prövats så många gånger nu. Mm. Vad säger det om det svenska rättssystemet? Ja. Jag skulle nog vilja säga tvärtom. Alltså, det är lätt att döma ut det och säga att det här funkar inte. Men det är väldigt långsamt, vårt rättssystem, det vet vi. Det är väldigt trögt. Men nu har han ju ändå fått resning. Så att någonstans har ju maskineriet, om än väldigt långsamt, fungerat. Men vad är det då som har lett fram till Högsta domstolens beslut nu? Ja, det som skiljer det här överklagandet från de tidigare tillfällen är att huvudvittnet som ändå spelade så stor roll, både tingsrätt och hovrätt, har börjat vackla. Och då bevisningen mot Kaj Linna var ju väldigt svag. Det finns ju inga direkta tekniska saker som pekar ut honom, utan det byggde på det här vittnet. Och när vittnet börjar vackla, ja då vacklar ju hela domen. Mm. Och det har skett nu först. Det är nu som har skett, ja.
Men du, om du nu talar det mesta för att han kommer frias här. Ja, det gör det. All praxis talar för det. Men då går det en mördare lös å andra sidan. Då går det en mördare lös. Juridiskt sett. Juridiskt sett, ja, då är det här fallet ouppklarat. Om eller när Kaj Linna frias, då kan man ju öppna upp den här utredningen igen. Man kan ju inte bedriva en mordutredning om någon sitter dömd för mordet. Men nu, om han nu blir friad, vilket allt talar för, då öppnar man upp den här mordutredningen. Och det är ju väldigt svårt att efter så lång tid börja om från noll. Men det här fallet är väldigt speciellt på två sätt. Dels för att bevisningen mot Kaj inte är särskilt stark, men också för att mordet har så stora likheter med ett annat mord som inträffade några år senare. Så fantastiskt speciella omständigheter som förenar de här två fallen. Så jag är övertygad om att när utredningen öppnar igen, när man ska hitta vem som verkligen utförde mordet i Karlmark, då börjar man titta på det här andra mordet i Långared som inträffade några år senare och titta på likheterna mellan de här två fallen. Vad är det för likheter man pratar om? Det har gjorts en utredning av Per-Anders Granhag som är professor i Göteborg i psykologi. Han har gått igenom väldigt många mord i västvärlden och tittat på omständigheterna. I Karlmark så finns det ett antal unika omständigheter som mördaren då har tillvägagångssätt som mördaren har gjort, som är väldigt speciella. Och om en av dem stämmer överens med ett annat mord, hur vanligt är det? Det är inte särskilt vanligt. Om två av dem stämmer överens med ett annat mord, då är det ännu mer ovanligt. Här pratar vi om 7 unika omständigheter som är exakt likadana i båda fallen. Och då säger Granhag att sannolikheten för att det är samma mördare som, eller två olika mördare som gör exakt likadant på 7 väldigt speciella sätt, den är mindre än 1%. Oj. Och när det gäller Långared, då sitter du? Då sitter det 2 personer där, dömda för det. Okej. Vad kommer hända närmast nu då i fallet med Kaj Linna och resten? Ja, nu drar du igång en ny rättegång. Och tittar vi tillbaka på det senaste fallet vi hade, nämligen Thomas Quick, så är ju kan det gå rätt fort. Det kan bli en snabb rättegång. Vad är rätt fort i det här fallet? Ja, det vet jag inte. Det vågar jag inte spekulera. Nej. Men vad kommer det här fallet att få för betydelse i rättsväsendet, tror du? Alltså, jag tror att i det långa loppet inte särskilt mycket. Alltså, vi har ett rättssystem som jag bedömer är ganska tryggt och ganska bra. Det begås misstag, det gör det i alla rättssystem. Det finns inget perfekt rättssystem. Och nu håller man på att rätta till ett av misstagen. Det kommer att begås nya misstag framöver. Och förhoppningsvis kommer man att rätta till dem också. Mm. Får vi se vad det här leder till. Tack Hasse. Tack för att mycket. Du kom hit. Vi får anledning att återkomma till det här fallet. Som sagt, var en ny rättegång väntar ju närmast här nu.